Ljungskile spelar i division 1 nästa säsong. Vad är dina känslor just nu? Ja, jag är bara besviken. Och besviken är att vi har tre senaste matcher, speciellt match mot Degerfors idag. Samma scenario, att vi ligger under, släpper in väldigt, väldigt billiga mål, jobbar med utförsbacken, och naturligtvis någonstans kändes det hela tiden att vi saknar spetskompetens i vissa delar av lagen, eller kanske överlag lite spetskompetens. Det är ett gediget lag, men det är bara att konstatera, vi räckte inte till. Du sa att du var förbannad i paus här. Hur kan det se ut så där då i en sån här viktig match? Ja, men det kan man ställa sig frågan kanske. Jag borde höjt röst redan efter matchen mot Degerfors, för det såg på samma sätt ut. Och naturligtvis har man det försvarsspelet som vi har, släpper man in så många enkla mål, speciellt i de viktiga matcherna, så spelar man division 1. Det har varit kort tid i den här klubben, men vad betyder det, tror du, för en sån här förening att falla ur nu till division 1? Ja, naturligtvis att det betyder väldigt mycket, men sen andra sidan, LSK hade överlevt mycket, mycket tuffare tider, och det är ett tillfälle att förändra saker och ting som var inte bra under det här året och börja om helt enkelt. Och jag är ganska övertygad att man har en plan, hur ska man komma tillbaka och hur ska man bli elitförening igen. Så din framtid ute i klubben? Det får vi se. Vi har diskuterat lite saker och ting, men just nu är man bara besviken och man orkar inte tänka på varken nästa timme och inte nästa år. Stor besvikelse är det här. Du har varit med om mycket, så att säga, men åka ut med ett lag, hur stor besvikelse är det i din karriär? Ja, det är ju besvikelse är desto större eftersom jag hade trott på det här laget, speciellt vi fick ju ordning lite på saker och ting, men som sagt, jag är besviken och naturligtvis att jag är en del av det här laget. Jag kan inte bara lasta spelare för allting. Det kanske borde jag ha gjort något, massa andra saker på ett annat sätt. Men nu är faktum att vi spelar division 1 och vi börjar därifrån.